blev en fight. Och Bernardo. Tony. Vad hände med Tony? Säg det. Är Tony okej? Han dödade din bror. Men Riff, han var som en brorsa för mig. Ska Bernardo döda honom så? Bernardo menar inget heller. Jag vet att han inte gjorde det. Men Maria, det var inte därför jag kom. Jag vill bara att du ska förlåta mig så jag kan gå till polisen. Nej! Klara det. Nej. Säg vad jag ska göra. Gör vad du vill. Stanna. Stanna här hos mig. Jag älskar dig, Sommar. Håll om mig. Klara oss, jag vet. Rör inte på oss, det är allting runt omkring oss. Då sticker vi någonstans där vi får vara i fred. Där de inte kommer åt oss.